Hästnets digitala klinik presenteras i stolt samarbete med Hippofoder, Kingsröd och Borgia. I dagens klinik träffar vi Björn Svensson som tillsammans med sin sambo Frida Seger bedriver Unghästverkstaden. Björn är en av Sveriges främsta unghästutbildare och delar här med sig av sina tankar och träningsfilosofi kring den unga tävlingshästen. Är vi igång nu menar du? Eller säger du? Ja. Välkomna till Ungas verkstad. Det är jag som är Björn. Och det är jag som är Frida. Idag har vi hästnet här på besök. Så vi tänkte vi skulle visa upp våran... Vi börjar i vårat stall. Så vi går inåt. Så ska vi visa här. Vi har många 24 hästar i träning just nu. Yes. Yes, säger du. Vi har ett tillstall så vi kan ha upp till 30 hästar. Vi har ett karantänstall som ligger längre bort här. Där vi, i och med att vi har mycket hästar i omlopp så är det rätt så skönt att ha någon annanstans och göra av dem om någon skulle visa något form av symptom eller kommer utomlands ifrån. Ni kan gå ut med hästarna samtidigt. Det går bra. Kommer en liten Cesar, 6 år. Det är ju jag och Frida. Och så har vi här har vi Alice och Johanna som jobbar med alla de här hästarna. Vi har bott här i ett år nu. Så vi byggde upp det här från grunden, började planeras för 2 år sedan. Vi har ju haft vår verksamhet på lite olika ställen. Så vi var ganska klara på hur vi inte skulle ha det. Ja. Det här som är byggt är ju smidigt och lättskött. Ja, rationellt är viktigt för oss. I och med att vi har ganska stor volym hästar. Jag tycker om saker på rad, som man ser här. Alla hästar står på rad. Så vi har gjort ett rationellt stall, men som ändå är hästigt. Tycker vi. Det är hästvänligt. Vi har hel vägg mellan varannan. Häst och galler mellan varannan så att de har en kompis. Det blir, de har en som de ser har lite kontakt med, men ändå blir det ju lugnt för att så det inte blir sån här en tigerburkänsla om det är galler hela vägen. Vi kan gå neråt. Här uppe har vi lite äldre ja, lite äldre hästar. 5 år och äldre. Ungefär halva stallet här. Och här nere har vi de lite yngre förmågorna som är mellan 2 och 4. Inridning är ju en ganska stor del av vår verksamhet så här års. Så just nu så är det mycket nyblivna 3-åringar. Helt enkelt. Och några hingstar som förbereds för bruksprov och sådär. Så det ser väl kanske inte ut som ett klassiskt tävlingsstall. Här har de lite lurvigare och lite tuffsigare. Till exempel den här hästen, den kom ju till oss förra året när den var 2. Och reds in, gjorde 3-årstestet. Han blev faktiskt Östergötlands högst bedömda hopphäst. Så den är väldigt såklart lovande. Jag tycker det är väldigt intressant här att se, för vi har dem ofta lite över tid, att vi ser från det första språnget de tar på löshoppning och ser hur det utvecklas. Och vi sen kan se om det överensstämmer med hur den sen bär sin ryttare över hinder. Vi har precis börjat hoppa dem lite uppsuttet och ja, han ger en bra känsla. Så, men 3-årstest är ju en stor grej för oss såklart. För de flesta hästar som vi rider in förbereder vi, eller alla förbereds för ett 3-årstest. Vi visar inte alla, det beror ju på vad de är i för fas när vi närmar oss. Men alla är förberedda, så alla skulle kunna kliva in och göra det. Sen har vi alltid lite kvartssamtal med ägare och så, om de vill visa. Och när vi har gjort vår egna lilla bedömning på hästen hemma. Det är där vi jobbar med större delen av året kan man säga. Det är 2 månader på sommaren som vi inte jobbar med 3-årstest, sen kör vi på. Nu
håller den här på att jobba lite mot ett eventuellt bruksprov faktiskt. Så nu håller vi på att göra den bedömningen på honom, om vi ska ha med honom där eller inte i år eller nästa år eller vad han ska göra med livet. Men han är faktiskt fortfarande hingst. Det är en väldigt intressant häst för honom. Här har vi en häst, Capricornia Gold. Smeknamn Alice. Hon hoppade faktiskt 10-10 när hon var 3. Det är ganska unikt får vi säga. Verkligen. Vann senare Brider, som var ju faktiskt Sveriges bästa 3-åring när hon var 3. Där känner vi ju att hon hoppar därefter fortfarande. Sen har det tagit lite tid att bygga upp henne. Hon har hunnit haft ett föl emellan och allting. Så nu ska hon väl börja gå lite 1,40 snart. Men här ser man det här att där vi faktiskt såg i löshoppningen, det känner vi när vi sitter på. Nu är vi här utanför vårat stall och ridhus. De står ju nära varandra men inte helt ihop. Då hade vi en liten tanke med att vi vill inte ha en fullt så lång huskropp på gården, utan man ska kunna köra med maskiner runt. Jag tycker att det blir lugnt och skönt för hästarna också att det inte är helt intill ridhuset, att de inte hör aktiviteten i ridhuset, utan är man i stallet så är det lugnt där. Så det finns en tanke med. Här har vi våra hagar också. Vi försöker ha våra hästar ute varje dag, ett antal timmar. Vi har en stor fördel här att vi har sandmark. Vi har ingen lera. Det är vi väldigt tacksamma för. Sättet som vi har byggt hagarna på, det är med tanke på att det ska vara hästigt. Vi har inte, som traditionsenhet har, med en gata emellan så hästarna inte ska nå varandra. Vi har bara satt ett enkelt staket så de faktiskt kan nosa på varandra. Men ändå så att hästägarnas investeringar inte når heller att sparka varandra. Så vi försöker ha dem. Och de går ju bredvid den kompisen som de även bor bredvid inne i stallet. Ja, och vi arbetar ju med hästarna hela dagarna. Så alla kan inte vara ute samtidigt. Så vi har ett gäng ute förmiddag och ett gäng ute eftermiddag. Och tränar de andra då, som är inne. Försöker hålla snurr på det helt enkelt. Full fart. Så, nu är vi inne i vårt ridhus med vår hålplåt. Vi valde detta för vi ville ha ett ljust ridhus. Det är bra luft, luften rör sig hela tiden. Och vi är supernöjda med hur det blev. Det är ju som att rida utomhus fast inomhus. Det jag gillar också starkt då förstås, som jag har ett visst kontrollbehov, och det är att när vi sitter och trimmar hästarna och rider här inne, så jag har full koll på hästarna i hagarna. Det är ju en vinning med den här hålplåten som jag inte tänkte på när vi byggde det faktiskt. Ja, vi har ju full koll hela tiden. Full koll hela tiden. Ja, men då går vi in och gör ordning första hästen för kliniken helt enkelt. Ja, så kör vi igång. Ses snart. Medan Björn gör i ordning den första unghästen vi ska få se i dagens klinik, vill jag passa på att påminna dig om att du hittar hästen både på Instagram och Facebook. Följ oss i våra sociala kanaler så att du inte missar nästa digitala klinik. Eller varför inte komma med förslag på en profil just du skulle vilja se i en klinik. Vi vill gärna höra din åsikt. Ja, då var vi igång då. Nu är vi här med min beridare Alice som ska rida och visa det vi har tänkt visa upp. Alltså inhoppning av en häst. Vi kommer att använda oss av våra nyblivna 4-åringar. Just den här hästen heter My Lala Love. Är efter Diamantes Emily Baltimore. Hon är både ägd och uppfödd av Blue Spruce Farm, My Lagerberg. Det Alice gör just nu här, det är att hon går med hästen över de hinder som vi senare kommer rida över. Eller nu är det bara bommar på marken. Jag tycker att det är ett ganska trevligt sätt att introducera hoppning för hästarna. För de är ju i grunden designade att följa en ledare.
genom livet. Så därför tänker jag att det är ganska pedagogiskt att man första gången man introducerar det här med hoppning är att man faktiskt visar vägen förresten och leder den över. Det tror jag är för hästen ett väldigt logiskt sätt att lära sig vad uppgiften går ut på. Den här hästen är svenskfödd. Den ägaren föder upp sina hästar i Borlänge. Sen kommer de till oss. Här rider vi in dem och tränar dem tills de är cirka 5 år. Sen flyttar de ner till deras verksamhet i Holland. Så det är under det här året vi kommer ha den här hästen i träning. Så att vi förhoppningsvis kommer lämna ifrån oss en välutbildad, modig, framtida tävlingshäst. Hon känns avspänd, Wallis. Ja, absolut. Ska vi göra oss redo för att sitta upp helt enkelt? Ja. Kör vi. Oj, nu tänkte hon hugga mig i huvudet här. Typiskt min otur. Jag kan bara hänga den på sargen. Och som ni ser här så är ju hästen ganska lurvig. För oss så är det väldigt viktigt. 4-åringar är ju inte tävlingshästar. Utan de ska ju liksom, det här är ju första eller vad som är andra klass då. Förra året reds hon in och nu ska hon lära sig att bära ryttar över hinder. Men de tränas inte så intensivt så vi tycker att det är värt att klippa hela hästen och ha dem täckade dygnet runt hela vintern. Och idag tror jag att hon är tacksam för idag är det riktigt kallt. De får ha lite naturlig isolering kvar. Redo? Ja. Att jag håller i hästen när Alice sitter upp, det är inte att den är egentligen en bråkig häst att sitta upp på, utan det är, har vi någon på marken så försöker vi alltid att den håller i så att man lär hästarna så still vid pallen. För det kan vara ett moment som kan vara ibland lite trixigt att lära hästarna. För de vill ju iväg liksom. Ibland kan det vara bättre att bara helt enkelt, istället för att lägga jättemycket energi på att man ska lära den att stå själv, kan man bara göra det omöjligt för den att göra fel. Kan jag börja med att efter bara trava lite runt fyrkantsspåret och ja. Komma igång lite. Och de här hästarna har ju naturligtvis ingen erfarenhet av att ha kameror och andra människor i ridhuset. Vi har ju luva på henne idag. Det har hon inte till vardags när vi tränar henne, utan det har vi valt att ha idag eftersom vi vet att det kommer vara lite ljud och sånt som kan ta hennes uppmärksamhet. Och försöka dämpa det lite. Känns lugn, va? Ja. Ja. Kan jag bara byta varv och trava något varv åt andra hållet också? Ja. Väldigt cool ut. Jag kan börja trava runt banan över bomarna och få se vad hon säger om det. Det är ju min förhoppning här att vi har förberett hästen tillräckligt så att den inte ska vara rädd för bomarna utan att den vågar trava över på första försöket. Hittills verkar som jag har lyckats. Och som man ser, Alice är väldigt nog med att hon rider rakt efter hindren.
Att man rider hästen här nu i traven exakt där man tänker att den sen ska springa nu i framtiden har hinder uppe. Jättebra. Bara fortsätta ett varv till likadant. Ja. Man ser första gången den kom över bommarna. Då gjorde den sig lite kort precis framför. Nu känner den sig lite modigare och börjar kliva in över bommen. Lite mer självförtroende. Jättebra. Kan ta lite galopp kanske. Bara runt fyrkantsspåret och på några stora volter och så. Ja. Samma här ser man att Alice fattar galopp ner i hörnen så att man naturligt får rätt galopp. När du rider det här varvet, Alice, så kan du gå in här framför kameran istället. Jaha, okej. Okay, ja. Men när du kommer från andra hållet så är det bättre att gå utanför, för det är där vi väntar oss att de ska springa sen. Jag kan tänka lite mjukt framåt när du svänger här. Håller gången lite. Kan lägga en volt där nere? Ja. Lägg en volt där nere. När du rider ner så kan du lägga en volt nere på den kortsidan. Det är bra, du kan sakta av så byter vi varv. Samma sak åt andra hållet. Det är ju inget avancerat markarbete med en fyraåring. Utan vi fokuserar på att hästen, som jag tycker att den gör nu, att den ligger i en stadig rytm och egen balans. Man känner att man med lätthet kan svänga den. Styrservon funkar och att den bara bär sig själv. Så det är samma att göra en volt där nere med henne. Ja. Bra där. Kan du sakta av? Låt henne pusta lite. Ja. Det behöver inte vara så mycket mer avancerad framridning än så här tycker jag. Utan det viktiga är att hästen, beroende på såklart hur hästen är i sin sinnesstämning, men den här visar ju direkt att den är väldigt cool och väldigt fokuserad på sin ryttare. Tar miljön bra och allting. Men det var inget spänn när vi trav över bommarna. Så utan, går vi lite vidare, tar nästa steg med henne, helt enkelt. Hon får pusta lite och sen tar vi nästa steg. Supercool. Verkligen.
Jag har ju alltid ridit. Jag började rida när jag var 6 år gammal. Och har ju framförallt kanske fokuserat, vilket man gör då, tänker att ska man jobba med någonting i framtiden så blir det ju att man vill bli hoppryttare, man vill bli beridare och så vidare. Sen var det naturligt för mig att jag föll in på det här med unghästar ganska tidigt. För att det var något stall som ville ha någon häst riden och jag har ju inte haft egna hästar när jag var ung. Utan jag har fått skapa mina möjligheter att rida själv. Och det var automatiskt unghästar. Jag har alltid tyckt det var roligt att träna djur. Och att träna ett så, vad ska man säga, det är en rå individ som inte har varit utsatt för något annat. Det gör det ännu mer intressant att träna det här djuret häst. Liksom, när ingen annan har varit på det innan. Utan få det att förstå kommunikationen mellan människa och häst. Så blev det väl liksom just unghästar. Att jag föll in på det. Och att göra en tävlingssatsning har aldrig riktigt varit aktuellt. Utan jag har ju alltid, samma mina anställningar har varit att träna unghästar. Så det var jag gjort hela livet. Tränat unghästar. För mig så börjar det med, om jag ska fatta intresse för en unghäst, en intressant individ. Så är det ju först, så blir det såklart, jag tränar hästar åt kunder. Då blir det att man fastnar för stammen förmodligen. Att den har en intressant härstamning som man känner att det här borde kunna bli bra liksom. Det är sällan två hundar får en kattunge, utan är det liksom bra föräldrar så finns ju någonting i den här hästen förmodligen som man kan plocka fram. När man har jobbat en stund med dem så börjar man lära känna deras personlighet, och då gillar jag det här med inställning. Är viktigt att man känner att den antingen är väldigt intresserad av att göra vad jag säger, eller faktiskt snabbt knäcker koden, att den älskar just hoppningen, att den är smart i hur den löser. För det behöver ju inte vara att vara lydig bara för att man är bra på det man gör. Utan man kan ju bara, att de har en naturlig bra inställning till att bli en tävlingshäst, så att man får den känslan tidigt. Och naturligtvis synintrycket, att det är en fin teknik, att den är lätt för sig i det den gör. Det gör ju mig intresserad. Men i grund och botten, första intrycket är ju såklart stammen, det är det man börjar med. Eftersom de är så unga så har de inte hunnit göra något annat. Säger du, ska vi köra vidare? Ja. Känns redo? Då tänker jag så att vi gör travar över bommarna, över de gulvita. Så fattar du galopp efter. Ja. Och det är tanken att hästen ska trava fram avspänt, men så ska vi också lära den att den bjuder direkt framåt i landningarna. Sen tycker jag att du kan bryta av till trav. Trava över de svartvita. Mm. Trava över de röda. Ja. Och fatta galopp efter de röda. Mm. Sakta av till trav. Trava in över kingsröd. Så fattar du galopp därefter. Saktar av till trav, travar igenom kombinationen och fattar galopp efter. Ja. Okej? Okay? Mm. Do it. Do it. Det här är viktigt att hästen är framme för skänken om du ska gå. Ja. Bra. Just det, att hästen tänker framåt så fort den har kommit över bommen. Ja. Väldigt bra. Ja, det är okej. Kan trava runt och bara göra kombinationen en gång till. Mm. Så gör du den med din egen timing bättre. Ja. För att du som gav impulsen lite dåligt emellan. Ja. Låter det sen komma över och sen kommer impulsen till galopp. Så ja, bra. Jättebra. Känns ju väldigt cool. Ja.
Så låt henne pausa lite så kan vi lägga upp hindren, va? Ja. Se vad hon säger om det. Bra, låt henne skritta. Ja, nu har vi ju hängt upp bommarna. Så det har blivit något man skulle kunna kalla ett litet hinder. Ska vi se hur hon tar sig an det. Det här förändrar ju synintrycket mycket förresten. Av att från att ligga på marken till att man har hängt upp det. Så det är väldigt individuellt hur de reagerar på det. Men vi hoppas ju att våra förberedelser från att vi har lett hästen över till att vi har travat hästen över. Till att vi har sagt att när du landar, tänk framåt. Att vi har skapat en positiv anda till det här. Att det här ska gå ganska lätt. Vi har också värt att nämna, när ni tittar på pinnen, att vi har ordentligt infångade hinder. Så att det är givet att det är framåt man ska, inte höger vänster, utan det är rakt fram som gäller. I kombinationen har vi inte så mycket infångade, men däremot har vi lagt som en korridor. Med två bommar som brukar räcka för att få hästen att tänka, det där mellan jag ska hålla mig. Ska du ta tyglarna och börja trava lite, Alice? Mm. Så kan vi travhoppa in. Ettan där, hippohindret. Saktar av till trav. Så rider du trav över det svartvita. Ja. Det är lite drygt 21 meter till det röda. Så att, kommer in i galopp hade det varit bekvämt på 6 steg. 5 steg menar jag. Normalt ska det vara 5. Jag tycker vi rider 6 steg nu när vi travar in. Ja. Och så fortsätter du bara banan runt. Att efter det röda att de landar in framåt andan men saktar av till trav. Så vi travhoppar allting. Ja. Ett varv. Mm. Så det är bara att du börjar när hon känns framme och redo. Alltid bra att ta första sprången i trav för när man är i kontroll. Blir den osäker och tvekar så är det lättare för ryttaren att guida den in på mitten och bara klättra vidare helt enkelt. Det här är en ganska stor, yvig häst och taktfast i sin trav så det är inte alltid så lätt för dem faktiskt att gör de fint ändå. Att travhoppa, för de måste ju växla om för att kunna hoppa. Så en del kan bli lite klumpiga i traven när de är så här stora som hon är. Tre, fyra, fem, sex. Bra. Och kombinationen. Ja. Jättefint. In i kombinationen har jag faktiskt lagt en travbom också för att verkligen hjälpa hästen att komma bra in. Super. Känns väldigt avspänd, va? Ja. Bra. Bra. Så lite noggrann avsaktning bara till skritt. Så får de pusta lite igen. Inget hit, inget spänd ju. Så jag tror vi kan lägga på en bom till. Känns okej, va? Ja. Då ser man om hon kommer upp lite mer i luften. Mm. Den här hästen är väldigt stor så man ser att de här 6 stegen blir nästan korta för henne. Men jag tycker ändå att det är bättre att vi ber henne vänta på 6 steg. För börjar vi nu i traven chasa på henne att hon får storma fram på 5. Då kan det bli väldigt jobbigt den dagen du kommer in i galopp. Då får du hänga dig bakåt. Då får du hänga dig på bromsen om du ska få in på det. Jag lägger upp en bom till på varje hinder. Ja. Jag kan inte säga att jag har någon favoritstam. Däremot så de hästarna som vi idag har använt i kliniken är både efter Diamantis Emily, vilket är erkänt en bra fadershingst. De här två är ju väldigt olika mödorna. Den ena ser vi att mamman har faktiskt gått Grand Prix och hoppat på högsta nivå, vilket såklart gör den individen väldigt intressant. Den andra har en väldigt ung mamma. Så det blir också väl stammad den också. Men mamman är ung så hon har inte hunnit göra så mycket. Så blir man ju också väldigt nyfiken. Vad den här mamman lämnat i det här, i den här individen helt enkelt. Så jag har ingen favoritstam men däremot så
ja, som sagt då, så är jag intresserad av att man ser att pappan kanske har lämnat något bra eller att farfar har lämnat något bra, samma sak. Mamma, mormor. Det finns ju egenskaper som jag har... egentligen så är det ju, ofta kan man ju... Hästarnas egenskaper är ju ibland deras... det får inte vara för extremt någonting. En häst som är, som vi upplever som väldigt het och för på när den är ung, det kanske blir den superkraft i slutändan att shit, det är det som gör den så bra. Den tar mig alltid i mål, den ger aldrig upp. Det blir en fighting spirit av det som man kanske svär över lite i början, man bara lugna ner och tänka efter. Samma, en egenskap kan ju vara om de är tittiga. Jag gillar uppmärksamma hästar. Jag gör ingenting om de stannar i början och vill titta på saker, hoppa lite för högt någon gång eller liksom inte riktigt knäcker koden direkt. För de ska vara, går det allt för lätt att de typ ramlar över alltid på första försöket, aldrig någonsin tittar till. Då kan man fundera, är den här uppmärksam nog att vara försiktig om 10 år? När den har gjort det här ett antal dagar i veckan i 10 år. Är det fortfarande intressant för den då? Så de får gärna vara... Men det finns en gräns. De får inte vara så att flykten i dem tar över. Att de kan vara tittiga. Men det får inte vara att de flyr från uppgiften och inte vill. Och att det blir svårt att kommunicera och övertyga dem att vilja göra det. Så att de får inte vara för tittiga helt enkelt. Och lata. Är ju... Alltså om de är uppenbart svag arbetsmoral. Att de hela tiden letar kryphål. Att de faktiskt inte vill. För det blir lite synd om den hästen i slutändan. Om du alltid ska mota den mot det du ska göra. Och mer eller mindre tvinga eller uppmana i varje steg. Att de fortsätter göra det här. Gör det. Alltså, det blir inget roligt liv för den. Det kanske finns en annan väg för den hästen att ha ett trevligt liv. Med någon annan. Än mig och kanske min kundkrets. Ska ta lite till bara. Något var till. Som får... För mig är det väldigt viktigt när man jobbar med unga hästar att... Gör hon det här nu på ett positivt och bra sätt så kanske hon inte ska göra så mycket mer idag. För att unga hästar är som barn är mest. Att allt är jätteroligt och de skrattar och de leker. Och så de på lite för länge, då börjar de gråta. Och det ska vi akta oss för. Så att förhoppningsvis har vi förberett det här väl nu så hon gör det på ett trevligt sätt. Och där kanske man ska nöja sig för dagen helt enkelt. Du kan börja när du känner dig redo. Exakt samma system. Återigen, det med travhoppningen gör jag också att en så ung häst kan ha svårt att reglera sin galopp. Att korta och länga och hitta en bra skön distans på inret. Och då är det lättare trav att så jäkla fel kan det inte bli om vi tar det i trav. Utan där vi låter den galoppera nu, det är där vi vet att en bestämd distans, vi vet antal meter, så landar hästen i balans och så blir det naturligt bra. Okej. Så ja. Känner bara att hon är lite mer framme för... Ja. Bra. Att hästen tittar lite och stannar en gång, det är helt okej för mig. Aha, så kort det blir för henne. Bra. Bara rakt ställ. På mitten. Ja. Bra. Det är okej. När jag testen stannar en gång och tittar, det är helt okej för mig. Samma här. Så blir det lite brist i kommunikationen. Det blir något nästan mellanting mellan trav och galopp. Därför ramlar bommen ner lite. Den tappar lite takten. Det kan absolut vara lite trötthet också. Men det tycker jag ändå att vi ska göra om. Eller hur? Vad sa du? Vi gör om den här. Det här inrätt. Ja. För där blir det ju något... Lite taktmiss och så vidare. Ja. En grej som jag inte nämnt, ni ser här när vi hoppar de så här första gångerna så har vi oftast inte oxrar.
Att om jag håller det till räcken, för att då kan det bli så här att man, det här blir ingen häst rädd av, att den åker ramla på med frambenen på en bom. Däremot hade den tappat takten här, hoppat rakt upp och landat rakt ner på bakbommen, då känner den själv att den inte räcker till. Då skrämmer man dem ofta. Att den ramlar på en sån här bom, det blir de sällan rädda för. Så bara vi tar bara om det här hindret. Skön framåtanda, kanske lite så kontakt, så hjälper den med takt och balans där. Så har ni framme i svängen och ser det i tid. Så ja. Och så bara håller den rak. Sagt av till trav. Vi gör det igen. Ja. Så jag såg framme måste dra den. Så du måste kunna växla om till. Byt var. Känn att den är framme. Den känns lite så här, trampa luft va? Ja. Kan du rida den lite framåt, ber den vänta en gång och sen tillbaka en gång. Så ja. Och så ber den vänta lite igen. Så ja. Så ja. Där kvicka fötter. Bra. Mycket bättre. Så den takten får du ha när du rider in. Så ja. Håll takten, håll takten. Ja, okej. Okay. Gör det igen. Det ger en lite mer marklinje. Kanske lite väl cool helt enkelt. Så ja. Så ja, bra. Jättebra. Sagt av till trav. Precis, fortsätt bara trava. Ska jag göra igen? Nej, det är jättebra. Det räcker så. Hon är lite trött. Ja. Och vi har ju inga funderingar på om hästen egentligen är tillräckligt försiktig. Utan nu är det nog bara lite trött och kanske lite väl cool. Och då vet man ju det till nästa gång, eller hur? Ja. Att hon är absolut redo att gå vidare med livet. För det har varit hon inte imponerad av. Så nästa gång den här hästen hoppar, då kommer man ju kanske våga hoppa den lite mer i galopp. För jag tror att det kommer, som jag sa i början, att de har så här taktfast trav. De kan vara nästan lite svårt att snabbt växla om till att göra att språnget av dem blir lite avspända. Så det kanske blir nästan lättare för den sen att få hoppa i galopp. Men det absolut viktigaste så här första gångerna, det är ju så att de lär sig att de ska vara i rytmen på rälsen, vara raka, inte vingla runt. Det är bra, kan skritta, klappa, det är jättebra. Det var ett bra pass, eller hur? Ja, det var bra. Så får vi väl gå in och göra i ordning hennes syrra då. Mm. Helt enkelt. Nästa häst. Duktig lilla Love. Ja, men då ses vi strax med nästa häst. Då ska vi ta ut My Lala Loves syster. Tot La Vie. Är nästa ut. Vi ska snart få se ytterligare en av Björns unghästar. Men innan vi fortsätter kliniken kommer här ett kort meddelande från våra sponsorer.
Så ja, bra. Så kan du sakta av och låta den trava lite. Ja, nu har vi fått in Totlavi, eller Vivi som vi kallar henne. Fortfarande Alice som rider. Det här är en lika gammal som andra, nyss fyllda 4. Kommit lite längre. De momenten vi visar med den andra hästen har den här givetvis genomfört på ett bra sätt innan vi tänker ta det vidare. Så nu har vi lagt in några grindar här i några hinder också, så det blir lite mer spektakulärt förresten vad den har att titta på. Intressant är att den här har ju samma pappa som den förra hästen, men är ju en helt annan typ av häst. Så det här är för de avelsintresserade, det här hur viktig mamman är, vad man vill få fram för en häst. Den här är Diamantes Emilion. Hennes mamma har faktiskt gått Grand Prix, om inte 1,60 så 1,55 vet jag att hon har resultat i. Väldigt lovande individ skulle vi säga, men totalt olik den andra. Som den andra hade lite långsamma rörelser, väldigt... Vi har helt enkelt fått en känsla att den är väldigt skopig, som man säger när den hoppar. Den här är kvick, elektrisk, lite kortare, snettigare trav och samma i galoppen. Och det här är ju hur hästen är skapt, hur den rör sig, är viktigt att ta med någonstans i utbildningen, att man har det i bakhuvudet. De går samma skola, men den stora hästen ska i framtiden lära sig att kanske bli lite mindre, kvickare. Och den lilla hästen måste i framtiden lära sig att göra sig lite större. För de tävlar på exakt samma avstånd på samma typer av hinder. Så de måste bara lära sig använda sina kroppar helt enkelt. De ska ju i slutändan bli likadana med utbildningen. Du skulle kunna börja bara och trava över gulvita där, fatta galopp. Ja. På andra sidan. Mm. Jag känner att hon är lite med oss. Det är hon absolut inte. Vänta, sakta av. Skritta upp här. Så tar vi ett spö. Vilken hand vill du ha dig? Det spelar ingen roll. Så. Så ja. Jag tycker själv inte om att bli svettig när jag rider. Jag hatar när man måste sitta och klämma på hästarna. Så det är redan tidigt i utbildningen så ser man till att man inte behöver klämma hästen framför sig. Och i det här fallet så idag här så visar hon sig lite bromsig redan från början. Så då är det bättre att ha ett litet spö i handen och få henne att springa på. Bra! Gör det igen. Och blir det fel galopp när du landar så saktar du av innan du svänger. Så den inte springer i obalans i svängarna. Så bara byt varv så är det samma sak en gång till. Bra. Ser mig lite på hästen att hon är mer intresserad av att titta upp här nästan på oss än uppgiften framför sig. Bra! Nu landar den i rätt galopp. Det har ju såklart man gör att den kom på åt vilket håll vi faktiskt skulle efter hindret. Jättebra! Vi gör samma repetition en gång till. Jag tror jag skulle ta spöet i höger hand istället. Ja. Så att om hon landar i fel galopp, då kan du ju prova att i svängen dutta lite på ytterbak. Ja. Och se om du till och med kan få henne att byta då. Ja.
Så, det är bättre. Ja, frust. Jobbiga människor. Bra. Jätteduktig. Sakta och klappa, så gör vi det. Lägger vi upp bommen. Så det blir ett litet språng också. Nu är ju inte det här så jättespektakulärt det vi gör och jättespännande, men det är liksom inte heller meningen att det ska vara roliga timmen för oss människor när vi tränar unga hästar, utan vi ska ju skola dem för framtiden. Samma igen. Samma fast annorlunda. Bra. Nu känns som jag är framme, va? Ja. Ja. Man vill ju få en känsla av att hästen har en hindermagnet i näsan. Att den verkligen vill dra sig mot hindret. Super. Prova och byt. Oj, ja, det är bra. Fram. Kom. Kom. Fram. Så, ja. Klappa. Bra. Jättebra. Klappa. Sakta av. Så gör vi samma en gång till. Ja. Och då frågar du en gång med om hon landar i fel galopp igen. Ja. Då frågar du en gång med ytterskänken om hon förstår att hon borde byta. Ja. En lite framåt andra med ytterskänken något tillbaka dragen. Se om hon förstår att hon ska byta. Ja. Och gör hon inte det, då hjälper hon lite en gång till med en liten dutt med spöt som sprattlar till och landar i rätt galopp. Super. Jättefin. Ja. Nu känns den framme och på väg, eller hur? Ja. Den tar dig till hindret. Verkligen. Bra. Sakta av, skritta runt. Så ska vi gå vidare. Jag tänkte vi går igenom de hindren som är lite mer spektakulära för att titta på först. Så om du ska jag flytta på de där blå bommarna så kan jag använda den vägen. För jag tänker att vi skapar borgahindret som ett enkelhinder. Ja. Så jag flyttar de blå bommarna så jag kan komma därifrån och sen svänga in. Ja. Jag kan skritta fram en gång och känna om hon är väldigt vinglig på vägen fram. Eller om hon knallar fram med ett självförtroende. Ja. Då vill man ju gärna att man nästan får känslan av att den tänker hoppa i skritt. Vad gäller det som, ja eller hur? Jättebra. Att du känner att du gör halt. Super. Eller hur? Hon tog det hela vägen fram. Ja. Det är det här. Det är inte det att jag kanske fostrar hästen till att den kommer hoppa på första försöket. Däremot så har vi stämt av att hon känns modig. Hade den vinglat och krånglat att den tar sig fram i skritt. Då kanske man ska ställa sig frågan. Hur gör vi det här på bästa sätt? För att få hästen. Då kanske man måste rida, understödja den lite mera. Men den kändes väldigt kaxig på sättet den skrittade fram. Och för att vi ska kunna hoppa det här i trav så gör vi det som ett enkelhinder. För att det står ju nu på en linje här där vi förväntas att hon sen ska komma i galopp. Så en gång, eller hon får hoppa här ett par gånger nu i lugn och ro i trav innan vi tar i galopp. Och återigen, traven har vi ju för att det är lätt för hästen att hitta en bra avsprångspunkt. Och det är rätt lätt för ryttaren att hinna med och parera och känna. Do it. Do it. Ja. Nu börjar ni trava av egen maskin. Ja. Väldigt framme. Ja, modig. Jättebra. C'est pas problème.
Så skritta och bara ställa frågan hur hon reagerar på den andra lilla grinden också. Det här är ju någon ände, förhoppningsvis ett resultat av det vi har byggt upp tidigare under tidigare pass, att hästen tar för givet att den klarar av hindren. Bra. Viktigt är att ryttaren gör halt, inte att hästen väljer att stanna. Så, tar vi det i trav. Super, jättefin. Inga konstigheter, va? Nej. Jättebra. Prova samma, att jag provar att ställa in grindarna på Hippo. Ja. Och förhoppningsvis så blir det inga problem med det här heller. För hon har ju passerat de här och fått skritta fram en gång till. Hon har ju sett dem här, hon har ju passerat dem så många gånger i sitt liv. Men det kan vara väldigt annorlunda såklart att hoppa över dem. Bra. Ställ in de här sockerbitarna också. Men vi hoppar i gula som ett enkelhinder i trav först. Ja. Sen är ju de här hästarna är ju inridna här hos oss. Så de är ju, har ju sett de här hindren ganska många gånger i sitt liv. Ja, ah, super. Jättefint. Klappa. Kan byta varv någonstans så tar du bara kombinationen också. Bommarna så ligger ja, där. Ja, de ska vi absolut flytta på. Ha en liten luring. Är du med på den här? Vad är viktigast när man ska forma den? Det viktiga är att ha lusten kvar i hästen, vilket den förhoppningsvis har, att den har intresse för uppgiften, att vi kan bibehålla det hela vägen och läsa hästen. Det är väl punkt ett, och att den tycker att uppgiften är intressant. Väldigt viktigt att de tidigt lär sig att jag är alltid den mest intressanta i rummet. Hästar är jag av naturen extremt flyktbenägna, för det är så de överlever egentligen. Och får dem att hela tiden, det bygger mycket på tillit, skulle jag vilja säga. Det är väl en viktig grej att forma in i dem, att tidigt lita på människan, för de ska trotsa sina instinkter genom resten av deras liv. Händer något plötsligt, fly inte, stanna, bli kvar, gör det här. Och det går emot allt som de är designade för från början. Så då säger jag, tillit skulle jag säga är den viktigaste saken att man ska skapa med en ung häst när du börjar med det. Jag är ju, normalt så tycker inte jag att man ska förmänskliga en häst. Men som jag säger i kliniken, att en häst är som ett barn, att de tycker att allt, eller en ung häst, att den tycker att allt är jättehärligt och jätteroligt i början. Och plötsligt blir den för trött och börjar gråta. Det är ett lätt sätt, vad ska man säga, att förmedla känslan, att förstå att man inte ber om för mycket. Och dagens hästar har väldigt lätt för det vi ber dem om. Vilket gör också lätt för oss utbildare att vi skulle kunna forcera deras utbildning och kanske knäcka några lite på vägen, att de tappar intresset för det, för de gör det så himla lätt. Men att deras kroppar inte är färdiga för det. Så på så sätt kan man väl jämföra. Det är mer för att visa upp för en publik hur jag tänker. Liksom, att det blir lätt för dem att förstå vad jag menar när jag säger att
avbryt i tid, liksom. Fortsätt inte för länge. Det finns ingenting som jag måste lära den idag som jag inte kan lära den imorgon istället. Tecken är ju framförallt om du märker först att hästen tappar ett fokus på uppgiften. Det kan till och med vara att en häst börjar plötsligt bli tittig för saker som den inte var innan. Eller att den blir allmänt lite grumpy och sur och så vidare. Och helst ska den inte ha kommit dit, utan det gäller ju som sagt att ett bra pass avslutas ju innan du egentligen ser, när de riktigt unga pratar jag nu. När man är lite äldre som häst, då kan det vara viktigt att man lär sig också ta att man får lite mjölksyra ibland. Och, men då ska de vara så tränade för att vilja fortsätta. Men när de är så här unga måste man vara väldigt försiktig så man inte kommer över den gränsen. Och det ser man ju såklart hur de rör sig och finns spänsten kvar. Det kan ju vara en häst som man inser när den hoppar att ah, men nu river den lite där. Vi kanske måste göra uppgiften väldigt mycket lättare för den. Ge den facit så den bara får avsluta nu. För att ställer vi den här frågan 3 gånger till så kommer det bli bara 3 olika sätt att svara fel. För den är inte här och nu längre. Kör vi! Noggrant att hon är rak. Ja. Ja, super. Prova att göra ett byte här också. Ja. Klappa. Jättebra. Och sagt av. Får hon pusta lite så gör vi lite bana sen, va? Ja. Jättebra. Och fortsatt här nu så har vi ju inte också där. Det kommer vi prova, det kommer hon få sen. Men att hon ska få prova att göra det i galopp först. Du känner att hon är så framme som vi upplever att hon är idag. Och det i kombinationen i samma sak där såklart är tanken att ifall den skulle bli lite ängslig att det är 2 hinder direkt så tätt in på varandra att man inte börjar men också då har det. För då är det lätt att man hoppar för brant uppåt och landar på en bakbom och då skrämmer vi den. På något vis tänker jag alltid både när man börjar med som 3-åringar och löshoppar och när man hoppar dem så här uppsuttet att man ska få dem att känna sig osårbara. De ska vara uppmärksamma på uppgiften men inte rädda för den. Avspänt uppmärksam. Jag ska bara flytta mattingen lite, den hänger ner lite. Vad duktig du är då, va? Vilken pärla. Va? Duktig du är. Modig. Litet lejonhjärta. Lite modig är du. En grej som vi tycker är viktigt med unga hästar är att man har lite utdragen marklinje. Så man hjälper dem att skapa plats framför hindret. Vi vill ju att de ska ta tag i hindret och det blir lätt att de springer in lite djupt i det såklart. Men då hjälper man dem att hålla ut avsprångspunkten lite så de hinner upp med frambenen. Vi vill inte skapa så här Anja Persson-sälar. Jag tror du kan ta det direkt i galopp. Ja. Efter Kingsröd. Galoppera ner, tycker jag, diagonalen som blir det svart ungefär att göra övergång till trav. Ja. Så det ändå har gott om tid på det att hitta takten, att de blir avspänd. För vi fortsätter med trav i kombinationen. Ja. Ja. Jag tror nog man är klar. Tänk att du håller fram henne lite på 5 steg hit ner till Borja. Ja. Så, bra. Det är inte alltid så lätt att styra de här små rackarna. Så vi får se hur det går här. Bra! Kom, kom. Okej, okay. prr, in framför. Inte utan på sidan. Det här är egentligen inte jättekonstigt. Vi har varit lite opedagogiska. Varje gång hon har hoppat i gula så har vi redit ut på spåret upp på sidan om det svarta. Så att jag köper hennes missuppfattning här. Att hon tyckte att det var jättekonstigt att vi plötsligt ändrade våran plan. Det är okej. Okay. Vi kan ju vara lite tydliga med henne då. Att vi, om du fattar galopp här någonstans på spåret ner. Och så hoppar du, så tar du ifrån det svartvita. Ja. Det är ju för att hon tror att
Hon ska ut på spåret. Vi har ju ridit efter det gula, har vi galopperat upp där på långsidan hela tiden. Ja. Så det är inga konstigheter egentligen. Vi människor är väldigt ologiska i hästarnas värld, ofta. Så ja. Ja. Snyggt. Bra. Ja, perfekt. Så byter jag. Ja, super. Duktig. Duktig. Låt henne pusta lite. Nu fattar hon vad vi var ute efter, eller hur? Ja. Ja. Inga konstigheter. Det är så att allting man gör lär de sig ju. Där man upprepar hela tiden. Så vi har ju upprepat att den här vägen är rätt, den här vägen är rätt. Så det är konstigt i hennes värld att vi plötsligt bryter den. Och det här är ju för mig som tränare och ryttare. Det är jätteviktigt om man ska hålla en glad och positiv häst, det är att man faktiskt förstår hur hästarna tänker. Att hon gör inget som gör det enkelt för sig, så det bara blir arg och blir lite härje här på hästen för att den gör fel. Men om man bara tar ett steg till, kan jag vara grunden till det? Japp. För jag har förklarat för den varje gång att den ska springa på sidan av hindret. Inget konstigt att den provar det en gång. Och så får man bara i lugn och ro förklara för hästen, nej men den här gången jag tänkt mig att det är hindret vi ska över. Jättebra. Jag är en proper oxer. Här inne kommer hon in lite när jättesnärtigt, fint språng. Men hon var lite djup på det, så hjälper henne ytterligare lite att hålla avståndet som får plats. Oh nej. Fyra fel till Björn. Och här har hon varit extremt straightforward hela tiden och velat göra det här. Så det känns inte att det ska vara några konstigheter att vi lägger på en bakbom. Så det är klart att vi får ha i tanken nu att vi tycker att det är samma hinder. Vi har bara lagt på en extra bom. Men i hennes värld kan det mycket väl vara så att hon tycker att allt är förändrat. Att vi har vänt helt upp och ner på hennes världsbild för dagen. Vi kör då. Kör! Jättefint här. Bra. Man ser att Alice låter hästen helt använda sin egen balans och galopperar på lite. Att hon inte krånglar till det genom att rida hästen kort, eller utan hon försöker bara använda det naturliga rytmen som kommer. Super, jättefint. Sakta av och låt henne pusta. Jag tror att det är... Du känner, hon drar sig lite till vänster över axeln. Ja. Eller hur? En bidragande orsak är att vi står här. Ja. En bidragande orsak är att vi har spåret där. Att alla unga hästar gärna lutar sig lite ut mot väggen, såklart. Det är inga konstigheter. Så vi ska bara, jag tänker, ska bara se om vi kan guida henne lite mer till mitten. Ja. Så om du byter spöhand. Och så försöker du bara inte göra för stora grejer. Kanske lite ledande. Ja. Så du försöker, och att du själv har verkligen blicken rakt. Så att du inte på något sätt tittar ner. Eller så att du verkligen är fokuserad på din egen
position som inte råkar påverka henne på något omedvetet sätt att hon går snett. Så försöker vi guida henne till att hoppa helt rakt helt enkelt. Ja. Do it! Or die trying. Ja, det är okej. Okay. Så led lite. Ja. Sakta av, låt henne pusta. Lite bättre. Ja. Men jag tror till och med... Ja. För att komma ännu mer till mitten. Jag ser också att det mig hon tittar lite på och drar sig lite för att vi står här. Men om du siktar... Hon tittar ner på... kamera och oss. Du siktar ju här. Hon vill ju hit. Ja. Så ni hoppar här. Sikta här. Så kommer hon förmodligen hoppa där. Mm. Okej? Okay? Ja. Så står jag här. Come to me, my little angel muffin. Ja, super. Jättefint. Oj, alla galopper samtidigt. Hjälp henne över. Ja, bra. Så ja. Väldigt bra pass. Vi nöjer oss här. Hon har ju gjort allt vi har bett henne om idag på ett trevligt sätt, va? Vad sa du? Hon har gjort allting på ett väldigt trevligt sätt nu. Ja, som vi har bett henne om. Så hon kan ju få oss. Känns bra, eller hur? Ja, jättebra. Och det här att hon är lite grinig när du sätter igång henne. Ja. Vi känner henne och vet att hon har mycket fighting spirit i sig. Och i framtiden så kanske hon inte alls vinklar henne mot Alice när hon säger åt henne att börja springa. Utan då använder hon den rent av till att hoppa bra och framåt istället. För hon väl är mitt uppe i uppgiften så gör hon det väldigt bra. Därför gör vi inte heller någon jättestor grej av att de blir lite grinig när du sätter igång. Nice. För det blir hon ju. Och det där får man jobba med på sikt såklart med mycket övergångar i markarbetet. Deras andra dagar i veckan de tränar när det inte är hinder framför näsan. Så löser sig det. Det gäller att välja vilka bitar man jobbar på lite för dagen också. Så det här kändes ju väldigt rimligt för henne för dagen. Ja. Gjorde väldigt trevligt. Ja. Värt att tillägga är faktiskt att när vi hoppar kombinationen här. Det är samma bommar vi använder när vi förbereder dem till treårshäst. Det är de bommarna vi löshoppar på. Så det är inte så jättekonstigt för hästarna här att det står flera hinder på raken. Men, så det är ju en tanke bakom den färgkombinationen. Att vi inte har ställt någon annan färg till just kombination. För det kan ju vara lite speciellt för dem. Att det är en hel radda hinder. Så man ska alltid tänka, det som ser, det ska ju helst se så här okomplicerat ut. Men det finns ju många steg dit och mycket eftertanke hur man guidar en häst till att faktiskt vara så här okomplicerad i det den gör. En grej som kan vara värt att ta upp också med våra fyraåringar, att vi försöker ha dem två och två i hagen faktiskt. De äldre hästarna går ofta en och en, men de som är bara fyra har vi gärna två och två. Så att de får ur sig sitt bråkspråk med varandra i hagen, inte med... oss på ryggen. För mig så är det ju ganska enkelt att det bygger ju på att de ska kunna hoppa en bana. Och den banan som står upp idag är ju att vi hoppar på en diagonal, vi hoppar på ett rakt spår och vi byter varv över en annan diagonal. Och en kombination, det är ju lite ungefär det som man kanske ställer som frågan, alltså det är det de ska kunna. Och så gör man det väldigt enkelt som sagt, att man gör det i skritt och så gör vi det i trav och så vidare. Och bygger på allt eftersom. Men allting bygger på repetition. Att man måste kanske få göra det i skritt och trav först när man känner att det sitter, då går vi vidare. Så att man inte, återigen det här som jag återkommer till ofta, det är att inte få roliga timmen. Det är inte det att det ska vara en veckans spännande övning, utan det är att hästen ska repetera det här enkla som faktiskt är väldigt... Det är svårt att få chansen att förstå att vi hade idag en linje på rakt spår med fem galoppsprång.
har hästen väldigt så här, ja, men man märker att den har lite jobbigt där på de där fem stegen, svårt att räcka fram, svårt att få plats. Det hjälper ju, då behöver den kanske göra det flera veckor på raken, samma distans, så att den får en chans att, och inte bara köta på ett pass, att du ska jäklar lära dig idag, utan om vi låter den göra det här 3 veckor på raken, de här distanserna, så kommer den ha en chans att lära sig själv, lära sig av övningen och få bara göra repetition på repetition på repetition. Hästarna lär sig ju det de gör, återigen repetition, där de repeterar, det är så de kommer bete sig. Så springer hästen på sidan 3 gånger så är det precis där den har lärt sig, även om det varit obekvämt. Därför omöjliggör vi i största möjliga mån att de gör fel. Det är samma om man ska binda upp en häst första gången i stallgången. Då ska du inte ta en öppen stallgång med 20 meter fritt bakom så att hästen har möjlighet att kasta sig och slita sönder grimman. För det är precis det den kommer göra ett antal gånger. Utan vi har ju en vägg bakom här. Här har vi ju så lyxigt så vi har groomingplatser med. Så om en häst backar här när vi har bundit upp den, då tar ju väggen i. Så det är ingenting den behöver lära sig att repen håller fast mig. Utan när jag står här så står jag still. Och då kommer den stå still även när den står på en vanlig stallgång sen. Och det är samma här. Att har du lärt hästen att den aldrig har sprungit på sidan, då börjar den inte plötsligt. Om den har lyckats så känner att den har en positiv upplevelse att hoppa hindret rakt fram. Så finns ingen anledning för den att börja söka vägen och springa på sidan. Och att hästen en gång idag på det svartvita hindret sprang på sidan, det var ju som sagt, som vi pratade om då, att den faktiskt trodde sig ha knäckt koden för dagen. Ja, vi ska hoppa det här hindret snett igenom, sen ska jag galoppera i vänster galopp och fortsätta upp på långsidan. Där får jag klappa halsen och sen är vi klara. Det hade kanske, om man får backa bandet ett snäpp, så hade man ju kunnat hoppa det där hindret. Kanske gjort en övergång till trav nu hade hoppat snett igenom. Gjort en övergång till trav. Och travhoppat det där hindret rakt upp. Eller bara travat över bommar. Så att den visste att okej, det här är den nya vägen. För att för en ung häst, det är klart att det inte är jättekort väg. Men för en ung häst är det lite halvkort väg. För den kommer ur sväng och så dyker det där hindret upp. Och om det då är, den var ju så säker på att vi ska följa sargen precis som alla andra gånger. Där kommer Alice klappa mig på halsen och allt är frid och fröjd och så gör vi om där. Det är inte jättekonstigt att den söker sig dit upp. Så där hade man ju kunnat bara i lugn och ro, kanske en gång innan, visat den nya vägen. Absolut, det här kommer ju förmodligen, det här misstaget lär sig ju, hon lär sig inte av misstaget. Däremot lärde hon sig av våran lösning. Att vi en gång red på en enkel väg, att vi följde fyrkantsspåret runt och sen red rakt upp mot den hindret som förstod. Då var det den lärde sig av. Den lärde sig inte av att misstaget att springa på sidan. I framtiden så förväntar vi oss att hästen utvecklar en förmåga att scanna av området. Att om vänster öga fångar upp ett hinder så finns det en möjlighet att det är där vi ska hoppa. Och det lär de sig vart efter. Om man tillåter hästen att vara med i matchen så kommer den på sikt börja scanna av området. Själv ta upp hinder och anta. Nu vänder vi åt det här hållet med största sannolikhet så kommer de vilja att jag hoppar det här hindret. Det bästa är att fokusera på det. När någonting blir fel, när hästen reagerar på ett sätt som inte är förväntat, då får man ju först ställa sig frågan, varför blev det på det här sättet? Alltså hur kan jag förmedla för hästen vad jag förväntar mig att den ska göra? Det är ju som ett pussel, man får lägga bitar. Vilken pusselbit var det som saknades? Eftersom den gick på, om den springer på sidan så löser vi det på det här sättet. En häst som springer kanske lite djupt in får vi ge facit och rulla ut en markbom. Så försöka göra det lätt för hästen att göra rätt. Men det gäller att tänka efter varför blev det fel från början. Om den stannar för att den faktiskt är den rädd för hindret. Serverar en riktig bajsmacka som är svår att ta sig ur. Det kanske var omöjligt att hoppa hindret felfritt. Då får man tänka att okej, den är försiktig. Den vill inte slå sig. Så att det gäller ju hela tiden att sätta sig in i hästens situation. Jag brukar säga att man ska vara den ryttare man själv skulle vilja bära på. Och då vill du förmodligen ha ganska tydliga direktiv. Du vill inte ha någon mes som halv säger eventuellt kanske vi ska hitåt. Utan tydliga direktiv. Men en mjukhet försöka förstå också att det kan bli fel. Absolut, inte bli
Klassiskt är ju så här att de ska lära sig vem som bestämmer. Absolut, jag förstår vad man tänker om. Men framförallt få hästen att vilja göra det du vill och vara en bra guide till det. Skulle jag säga, det är väldigt viktigt. För, därför oftast kommer jag ta det, brusar upp eller blir irriterad när det blir fel. Det är ju oftast för att man inte själv riktigt förstår lösningen. Och då är man mänsklig och tar, vi får ta i mer. Det gäller att försöka, de här hästarna känner vi ganska väl såklart. Vi har ridit in dem så vi vet ju liksom så här, var en häst som letar det där kryphålet ofta. Då får man kanske vara väldigt tydlig. Men fast det finns inga andra alternativ. Det är rakt fram, det är mellan stöden och nu gör vi det här tillsammans. En häst som faktiskt är ängslig, då gör vi bara uppgiften lättare för den helt enkelt. Så att den känner att den kan lösa det. Så man boostar på deras självförtroende helt enkelt. Så, men det gäller ju att, har man, att kunna läsa hästar är väl att man har umgått så mycket med hästar. Och att man är intresserad av att förstå, eller försöka förstå hur de tänker. För vi tror ju alla att vi förstår vad hästar tänker, det tror jag inte riktigt vi gör. Men med träning i alla fall så tror jag att vi mer och mer kommer lokalisera. Och direkt lata hästar, om vi pratar det, då är det oftast att de är ganska antingen avtrubbade. Eller har väl, alltså att de har tröttnat på mänskligheten, att ni ställer för svåra krav eller det här är inte intressant för mig. Jag förstår inte varför jag ska göra det. Så antingen kan man försöka hitta någon form av motivation till att den känner att... Men oftast tror jag det kanske finns en bristande förmåga bakom en lathet. Att den själv känner att det här är ju skittungt för mig att göra det här som vi tycker borde vara lätt. Så den kanske, då kanske... För de, man måste alltid komma ihåg, de har inte sökt jobbet. Det är kanske vi som har gjort en fel rekrytering. Vi har satt den som hopphäst, men den bara, nej, jag är inte intresserad av det här. Då kanske det är bättre att den får göra något annat med sitt liv. När en häst lämnar unghästverkstan, antingen att den går hem till sin ägare igen, oftast är det att vi säljer dem, för vi jobbar mycket med uppfödare. Då vill jag helst att det inte ska behöva följa med en instruktionsbok, utan att hästen är så väl uppfostrad och så enligt ett, vad ska man säga, grundsystem så den blir förstådd vart den än hamnar i världen. För en väluppfostrad och välriden häst, den får ju vänner vart den än kommer. Behövs det en handbok till hästen för hur man tar sig upp på den, till hur man får in den i en transport, hur man ska duscha den. Den där handboken kommer någon gång på hästens resa försvinna. Så då kommer den ju bli missförstådd ändå. Så det gäller att vi lyckas guida den så att den blir enkel för alla. Och enligt ett system som är gångbart internationellt, tänker jag. En viktig del i det här att ta fram unga hästar emot sport är såklart att man bygger upp dem på ett korrekt sätt, träningsmässigt och så vidare. Men då spelar ju också fodret såklart en stor roll. Vi är ju självförsörjande på grovfoder här, min pappa. Så du, grund och botten så är det ett bra grovfoder så de får mycket av. Våra hästar står även på halm så de har mycket strå att tugga, vilket jag upplever blir en harmonisk miljö för dem att vara i. Vilket är viktigt ur träningssynpunkt, att hästen känner sig lugn, mätt och glad. Vi jobbar ju mycket med såklart de allra yngsta. Och där kan det vara en viktig faktor att man ser till att, så, förutom mineraler och så vidare såklart, så är det ju framförallt kanske protein vi tillför i hästens foderstat. För de växer ju och de håller på, de tränar ju samtidigt. De ska bygga en muskler, de ska bygga, ja, det är mycket som byggs upp i dem. Så då kan vi behöva tillföra proteinfoder till de yngsta hästarna. Och sen kanske de övergår när de blir tävlingshästar mer. Då går vi över mer till ett energifoder, för då kanske det är lite mer boost till tävling man behöver. Och den lite hårdare träningen, det är framförallt träningen vi fodrar för. I början så fodrar det ju för att de växer. Ett tips jag skulle ge till den som letar en ung häst. Det är ju framförallt att när du provrider den, var ödmjuk. För den här hästen har bara hört en dialekt förmodligen hela sitt liv. Så när du sitter upp så kanske man inte ska ta den för slö för att den inte förstår din skänkel. Utan titta när dens riktiga ryttare rider den, hur den uppför sig då, framförallt liksom om den är lätt för skänken och vad som är viktigt för dig. Är det väldigt viktigt för dig att hästen är, vad ska man säga, mjuk och skön och rida i sin vardag, då kan fysiken vara viktig, att den har en väl ansatt hals och så vidare.
Annars är det ju så gäller det att man väljer en häst som passar en själv, såklart. Att är man rädd för fart, då kanske man inte ska ta en häst med allt för mycket blod och så vidare. Och även om hästen hoppar superflashigt, en meter över alla hinder, så vet du med dig själv att du är ganska vek som en svag ryttare. Min förra häst stannar ut sig ganska ofta. Du kanske inte ska ta den så fullt så försiktiga hästen, utan hellre ta den hästen som rem någon gång under provridningen, som bevisar att den kan nudda en bom och våga gå ändå. Och ska man köpa en ung häst, då är det jätteviktigt att man har bra hjälp, att man har ett bra system runt sig. Och det är ju viktigt i alla led att man har en bra hovslagare, eventuell veterinär och så vidare. Men kanske allra ännu viktigare på en unga som håller på att byggs upp. För att väljer du en dålig hovslagare, då får du dåliga hovar och det blir felbelastning redan från början och så vidare. Så att en unga är känslig. Och att ha en bra tränare, en bra mentor. Att du kanske till och med, om du köper en väldigt grön häst som du själv känner, nu går jag lite över min förmåga. Många vill ju forma sin egen häst. Det här får jag ofta höra, att jag vill forma min häst så den blir som jag vill. Och ibland kan man ställa sig frågan, om man skulle vilja bygga ett hus, så kan man ha en bild av sitt drömhus. Betyder det att du borde dra elen själv, vattnet och bygga upp det? Det här huset kan bli ganska farligt att bo i. Och samma gäller ju hästarna. Det gäller att ha professionella människor då runt dig som kan hjälpa dig att bygga upp den här hästen till den här drömhästen. Tusen tack. Jag tycker att det är en jätterolig dag. Och jag hoppas att ni på Hästnet och tittarna har fått några nya idéer och inspiration. Tusen tack.